Ja, här står jag med Felicia Lilja efter förlust mot Endre med 5-1. Hur tycker du att matchen såg ut? Ja, jag tycker att vi bjöd in dem i första perioden mer än vad vi borde. Och sen i andra och tredje så tar vi upp försvarsjobbet, kämpa hårt och få fina lägen, men vi lyckas inte sätta dem. Så jag tycker verkligen att vi jobbar upp oss från andra perioden. Mm, håller med. Och du fick även göra ditt första SSL-mål idag. Mm. Kan du beskriva hur målet gick till? Ja, det var på en spelvändning när Lind får en lång boll efter sargen och knackar in den med en försvarare i ryggen. Så jag får, ja, enkelt sagt, öppet mål och egen yta i höga slott, så att jag skjuter in den direkt. Ja, jättefin spelvändning. Ja, verkligen. Helt enligt spelvändning. Ja, så slutar vi med. Är det någonting du tycker vi kan ta med oss laget från den här en dag, 5-1 förlusten? Ja, verkligen hur bra träningsveckan har varit och att vi lyfter med oss försvarsspelet och att vi kan rycka upp oss från andra perioden och går in i en riktigt bra vecka nu framöver. Okej, låter bra. Lycka till framöver. Tack. Och grattis till första målet. Tackar.